För nästa program är Fredsam och Svenska kvinnors vänsterförbund. Frågan är, finns det en skamgräns för hur nära Sverige kan samarbeta med NATO utan att förlora trovärdighet som alliansfritt land? Vi välkomnar Stina Oskarsson, regissör och friskribent, som ska samtala med Ingela Mårtensson. Välkomna! Tackar så mycket. Tack. Och ja, jag skulle ju presentera Stina här, men det gjorde ju det redan här, Magnus. Men jag skulle vilja lägga till då att Stina är också krönikör i DN. Och det här ska ju handla om värdlandsavtal och vår alliansfrihet, och om det här hänger ihop eller om vi håller på att försvinna totalt. Men då har Stina skrivit många kröniker i det här ämnet, och det kan ju vara lite förvånande med tanke på att DN har ju drivit kravet på att Sverige ska gå in i NATO. Det har ju de drivit sedan NATO bildades med Herbert Tingsten på den tiden, och jag kommer i alla fall ihåg de senaste 25 åren där DN har drivit väldigt hårt att vi ska gå in i NATO. Och det tycker ju uppenbarligen inte du, Stina, och har i dina kröniker fört fram din åsikt. Då undrar jag, vad säger ledningen om det sätt som du driver den här frågan på? Ja, men alltså, jag har ju en roll som fri krönikör där, och det måste man ju ge all cred till DN och säga att de är en liberal tidning. Och det som kännetecknar en liberal tidning är att man ska ha en mångfald av åsikter. Så att det var som jag var på något seminarium på Timbro, och då sa de att men du är DNs alibi, så att de kan fortsätta säga att de är liberala. Och då tänker jag att ja, men då kan jag fortsätta vara det alibit i sådana fall. Och vad får du för reaktioner från läsare då? Alltså, det är väl som många som skriver, alltså, jag får väldigt mycket reaktioner, både positivt och negativt. Alltså, väcker man känslor så är man rätt utsatt som offentlig person idag. Ja, men det är väl bra det också. Ja. Så vidare inte är det hatkampanjer som det är mot en del... Ja, men det får man. Men vad jag bemöder mig om det är att jag svarar alla som skriver till mig personligen och försöker gå in i en diskussion om vad det faktiskt handlar om. För jag tror ju verkligen på samtalet. Mm. Och därför är det väldigt intressant med de reaktionerna man får. Mm. Ja, och... Och du kommer ju som sagt från en annan sektor än vad många av er. I och för sig så har ju många kulturarbetare, om man tänker på Elin Wägner och så vidare, så har det ju varit många inom kulturen som har engagerats, inte minst kvinnor då, engagerats när det gäller fredsfrågor. Och Kvinnor för fred som jag representerar, det startar ju också med många kultur eller kvinnor ifrån kultursektorn. Och du har ju satt igång ett upprop, eller du skapade ett upprop som publicerades i DN i april i år, och som också handlade om det här världsavtalet. Och det är jätteroligt, tycker vi inom fredsrörelsen, att för du har en helt annan arena, du har andra kontakter och så, och det är ju väldigt viktigt att vi når ut på olika sätt, och du har ju en förmåga till det. Ja, nej, men det uppropet, det var ju precis efter det att de här 31 näringslivstopparna hade skrivit ett upprop för att man skulle behålla Saudi-avtalet. Och det här var då i samma tid som, alltså, frågan om värdlandsavtalet aktualiserades, de stora militärövningarna i Norrbotten, Arctic Challenge Exercise. Och jag tänkte, vi måste hitta en vinkling så att vi kan lyfta en alternativ röst i den här frågan. Och då tyckte jag att det var en liten fin blinkning till de här näringslivstopparna, att vi var 31 kulturarbetare som skrivit upprop mot värdlandsavtalet och mot de här militärövningarna och mot den ökade militariseringen av hela säkerhetspolitiken. Så det var väl det som en startpunkt för det som sen har kommit att bli en fristående NATO-utredning. Ja, jag vill gärna att du berättar lite, för det är väldigt få som vet vad det här med värdlandsavtal är för något. Det är ju ett väldigt konstigt begrepp. Jag frågade dem på Försvarsdepartementet, vad har ni fått därifrån? Ja, vi har bara översatt det från engelskan, host nation support. Så att det är ju ett begrepp inom NATO det här. Men vad är ett värdlandsavtal, och vad är din hållning till det?
Alltså värdlandsavtalet, det är ett avtal som tecknades 10 dagar innan valet av vår förra ÖB Sverker Göransson. Det har varit planerat i flera år och alltså vårt närmande till NATO har ju skett under lång tid, alltså ända sedan 94 egentligen. Men det här skulle jag säga är ett ganska stort steg bort ändå från den allians, militära alliansfriheten som vi haft. Alltså värdlandsavtalet innebär att NATO kan, att vi möjliggör för NATO att bygga baser på svensk mark, baseringsområden kallas det. De här baseringsområdena går under NATO-befäl. Det möjliggör för NATO att transportera trupper, krigsmateriel, en fullt utrustad NATO-styrka genom vårt land. Alltså att man använder vårt land som transitområde. Man kan bedriva krig mot tredje land med Sverige som bas. Det innebär att NATO-soldater har immunitet i Sverige. Man kallar det här från politiskt håll en rent teknisk fråga. Ansvariga på Försvarsdepartementet har sagt att det här avtalet handlar om vem som ska betala NATO-soldaternas tandläkarräkningar när de är här. Och jag kan inte annat än att säga att det är ett djupt förakt för oss medborgare. För jag menar, det står också i avtalet att det här avtalet är i samklang med NATO-doktrinen. NATO-doktrinen innefattar kärnvapen. Att man kan vara första användare av kärnvapen. Och samtidigt har vi ett förbud mot kärnvapen i Sverige. Så att det här går inte ihop. Det är ett sånt hyckleri. Så att jag kan inte förstå hur vi har en regering som kan fortsätta säga att vi ska inte gå med i NATO och samtidigt nu driva frågan vidare. Nu är det här avtalet ute på remiss. Remisstiden går ut på onsdag. Och det avtalet väntar, riksdagen ska rösta i mars, men det man då ska rösta om det är huruvida NATO-styrkorna ska vara skattebefriade eller inte när de är här. Alltså så djupt har vi i princip reducerat demokratin, om jag förenklar det. För det handlar mycket riktigt om de detaljerna också, men det är inte det som är det allvarliga. Det väntas sedan trädas i kraft 1 juli. Ja, det här remissförfarandet, alltså det är ju utskickat till 47 remissinstanser, men det finns ingen inom fredsrörelsen som har fått det här, så de är tydligen uppenbarligen inte intresserade av att höra våra synpunkter. Men vi kommer i alla fall att svara på det här från många olika håll inom fredsrörelsen och ta den chansen. Och jag menar, en fråga som är det här med NATO-högkvarter, att vi ska kunna ha NATO-högkvarter på svensk mark. Jag tror inte folk har klart för sig vad det här innebär. Nej, och där måste man ju också säga att från ryskt håll så har man ju sett, alltså det har ju varit väldigt viktigt att det faktiskt inte NATO har haft baser i Sverige. Så att säga att ett sånt här avtal skulle öka vår säkerhet, det tror jag är helt fel. Jag skulle snarare säga att jag är rädd att det minskar vår säkerhet för att vi blir ett större hot. En annan sak som jag tycker är anmärkningsvärd i avtalet är att man använder den ensidiga svenska solidaritetsförklaringen som ett argument. Alltså solidaritetsförklaringen innebär att vi kan ge och ta emot militärt stöd. Här står det att vi måste kunna göra det och därför är ett värdlandsavtal nödvändigt. Man har alltså förskjutit sanningen en bit så att man gör det här nödvändigt. Man har också kidnappat begreppet gemensam säkerhet och sagt att Sverige har alltid byggt säkerhet gemensamt med andra. Men här blir den gemensamma NATO. Men gemensam säkerhet betyder ju att bygga säkerhet tillsammans med de som är de tillfälliga fienderna. Att det är bara där man kan bygga säkerhet. En annan sak som man använder som argument för att det här inte är så farligt, det är att all NATO-verksamhet i Sverige sker på inbjudan av oss. Ja, det stämmer. Men då måste vi komma ihåg att vi har ingen aning om vilken regering vi kommer att ha i det här landet om ett antal år, vilka beslut de tar. Vi har heller ingen aning om vem som kommer att vara president. Det kanske är Donald Trump i USA som sitter på liksom NATO. Alltså det är oansvarigt tycker jag för framtiden att använda det som ett argument för att det här skulle vara ofarligt. Det är att ta risker som vi faktiskt inte behöver. Men det är väl också som så att jag menar, här har man byggt upp alltihopa kring det här att vi ska kunna ha militära övningar, då man ska kunna testa vapen och allt möjligt här och binder upp sig in till NATO och bygger in sig i NATO-systemet. Att man sen plötsligt skulle säga nej, det är ju inte så trovärdigt heller om nu man bedömer att man skulle behöva ha bas och högkvarter på svensk mark, även i krig. Så det här handlar ju både när det gäller fredstrid
konflikter och krig att man skulle kunna ha högkvarter här. Och det tycker jag är väldigt skrämmande. Jag skulle vilja återkomma till det här med, för att titta på den utrikespolitiska deklarationen som Margot Wallström gjorde inför riksdagen i februari i år. Och vi var ju väldigt glada när det deklarerades att man skulle ha en feministisk utrikespolitik. Men i den här deklarationen så kommer det väldigt sent i deklarationen. Det kommer först på näst sista sidan. Utan först handlar det om säkerhetspolitik. Och då blir jag uppmärksam på att uppenbarligen så handlar, ska vi inte ha någon feministisk säkerhetspolitik. Vi ska ha en feministisk utrikespolitik. Kan du reda ut lite det här, Sina? Nej, men det som har skett är ju att man har, alltså, jag skulle säga att försvarspolitiken är en ytterst liten del av säkerhetspolitiken. Alltså när man har gjort, alltså, de försvarspolitiska utredningarna så har man ju oftast ett mycket bredare begrepp om vad som är säkerhet. Alltså, och då tittar man på att de stora hoten mot Sverige och i världen i framtiden, det handlar om ojämlikhet, det handlar om klimatförändringar, det handlar om fattigdom, det handlar om naturkatastrofer, om flyktingströmmar i första hand. Och då är det ju väldigt ointelligent, skulle jag säga, om jag hårdrar det, att reducera att svaret på det skulle vara militärt. Men idag så använder man ju väldigt mycket utvecklingen i Ryssland till att motivera en upprustning. Men tittar man på till exempel World Value Peace Index, alltså vilka kriterier som definierar länder som betraktas som fredliga och som har haft fred under lång tid, då är det en rad olika saker. Då handlar det om yttrandefrihet, det handlar om jämlik resursfördelning, det handlar om jämställdhet, det handlar om fungerande marknader. Och då kan jag inte förstå att man inte, att det inte är det man satsar på när man ska bygga säkerheten, utan att svaret blir militärt. Alltså det finns ingen koppling mellan länder med höga militärutgifter, med starka försvar och fredlig utveckling. Och ändå så går man i den fällan gång på gång på gång. Det är för mig helt obegripligt. Och att vi går på det. För nu ser vi liksom hur upprustningsopinionen också svänger i Sverige. Liksom argument, alltså, de som vill gå med i NATO, som ju också är en militär allians. Ja, det finns mycket att säga om det här. Och jag tänkte på den här remissen som är utsänd. Så ett av kapitlen handlar om konsekvenser. Och då så står det egentligen bara att man då uppfyller det här med att vårt land ska därför kunna ge och ta emot stöd såväl civilt som militär, som kommer som ett mantra i alla de här diskussionerna och som man motiverar det här världsavtalet med. Men hur skulle du bedöma till exempel, vad är konsekvenserna när det gäller vårt närområde om Finland och Sverige går med i NATO? Du sa själv att du menar på att det här bidrar negativt på vår säkerhet. Skulle du vilja utveckla lite den? För det handlar ju om att vi kommer att gå tillsammans med Finland, och antingen vi går in eller inte går in, så gör vi det här gemensamt. Nej, men alltså, Sverige har ju traditionellt försökt i alla fall driva en politik som bidrar till en minskad spänning mellan öst och väst. Det är på det vi har byggt vår säkerhet, för vi har insett att vi är ett litet land. Vi kommer aldrig att kunna försvara oss militärt mot ett angrepp. Alltså ska vi bidra till en avspänningspolitik. Alltså att ta så här tydligt ställning i en konflikt, alltså nu när det också är väldigt spänt vid Östersjön, att så tydligt välja sida, det är klart att det ökar spänningarna och därför bidrar till att minska vår säkerhet. Ja, sen har vi en fråga som vi skulle besvara, som man tänkte vi kunde gå in på här, och som står i vårt programmet. Finns det en skamgräns för hur nära Sverige kan samarbeta med NATO utan att förlora trovärdighet som alliansfritt land? Ja, det är klart att det gör det. Jag tycker att trovärdigheten kanske nog redan är förlorad. Alltså, jag menar, nu läcker försvarspolitiken genom media. Det var ju bara här om veckan, kom ju läckan via Svenska Dagbladet, tror jag det var, att, eller om det var DN, att vi nu också ska gå med i NATOs elitstyrka. Och jag menar, jag skulle säga att det finns snarare en skamgräns för hur mycket man kan hyckla i en fråga och fortsätta säga att det är en demokratisk process. Alltså bara att i en sån här stor säkerhetspolitisk fråga inte ha en enda folkrörelserepresentant med som remissinstans. Remissen sändes dessutom ut mitt under semestern.
Och det går väldigt, väldigt fort. Och folkbildningen är, ligger långt, långt efter i frågan. Alltså, visst, om svenska folket vill att vi ska gå med i NATO, efter, vill ha ett värdlandsavtal, när man har begripit vad det innebär. Ja, jag är för demokrati. Men demokratin bygger på att vi också har kunskap om vad det är vi röstar om. Absolut. Så att jag undrar hur många riksdagsledamöter som ska rösta om det här avtalet som verkligen har satt sig in i konsekvenserna av det, i detaljerna. Det tror jag faktiskt inte att det är många som läser det här, för själva remissen är på över 200 sidor. Och så att hur många som läser det här, det kan man ju fråga sig. När det gäller alliansfriheten, så vi har ju som sagt varit neutrala, alliansfria för att kunna vara neutrala i händelse av krig, och det har ju tjänat då Sverige väldigt väl. Vi har varit utan krig i 200 år. Sen försvann alliansfriheten när det gäller utrikespolitiska deklarationer med den förra regeringen, eller de två förra regeringarna. Och sen nu så sa i alla fall Stefan Löfven i regeringsförklaringen i höstas att vi skulle vara alliansfria, men det står ingenting om det i den här deklarationen som Margot Wallström gjorde. Då finns inte, alltså det är väldigt upp och ner med alliansfriheten här. Och då kan man ju fråga sig vad det finns för trovärdighet när det är så oklart. Ja, man ska väl förtydliga, det är en militär alliansfrihet som vi pratar om, och det vidhåller man ju fortfarande från regeringens sida att vi ska ha. Men frågan är, som vi ställer här, hur trovärdigt det är. Och det är egentligen inte vi som ska besvara, utan det måste de som... jag menar, här är det ju enklare med de partierna som faktiskt säger att de vill gå med i NATO. Då har jag inget problem att förstå att man vill ha ett värdlandsavtal också. Mm. Svårigheten är med de som faktiskt säger nej till NATO och ändå säger att vi ska gå så här långt. Mm. Det är då trovärdigheten går förlorad. Mm. De borgerliga har ju krävt att man skulle göra en utredning och när det gäller NATO-medlemskap. Och nu har man ju kommit överens om någon slags utredning. Men du står också med förslag på utredning, eller hur? Vill du säga någonting om det? Ja, alltså jag anser att det behövs... De borgerliga vill ha en utredning för att reda ut hur vi ska kunna gå med i NATO. Socialdemokraterna, Vänsterpartiet och Miljöpartiet sa nej för att vi ska inte gå med i NATO. Jag anser att det behövs en utredning för att reda ut konsekvenserna av alltså alla den här små stegens tyranni som vi har gått närmare och närmare NATO. Så att vi tog initiativ, och vi är då, det är jag tillsammans med Hans Blix, Pierre Schori, Sven Hirdman, Rolf Ekeus, Lars Ingelstam, Linda Åkerström. Så vi har sjösatt en utredning. Vi kommer att ha ett betänkande klart vid årsskiftet, så att det finns ute till Folk- och försvarskonferens i Sälen. Och i god tid innan riksdagen ska rösta. Som handlar just om konsekvenserna av vårt närmande till NATO i allmänhet, och i synnerhet konsekvenserna av ett värdlandsavtal. Och det blir ett gediget arbete som vi arbetar för fullt på med just nu. Ja, och dessutom så kommer det, vad jag förstår, att ni kommer ha en debatt ganska snart i Stockholm. Ja, det blir en stor tv-sänd debatt på onsdag kväll. 5 dueller blir det. Är det på onsdag kväll det? Åh, vad bra. Och sen kommer det andra som kommer att vara i riksdagen också, där man kommer att ha de som nu ställer sig emot det här. För det är ju väldigt mycket i media, så är det ju för NATO och väldigt mycket diskussion på den punkten. Men det är viktigt att vi deltar i de här debatterna, att vi skaffar oss kunskap och att vi för vidare. Eller hur, Stina? Ja, och då får jag väl säga att jag menar, jag är ny i den här frågan. Jag har sysslat mer än kanske 8-9 månader. Det finns väldigt många med mycket, mycket mer kunskap, men det är liksom ett ständigt sökande, tycker jag. Hur kom du på den här frågan? Ja, men det var nog faktiskt via Kvinnor för fred, tror jag faktiskt. Nej, men det var i samband med de stora militärövningarna i Norrbotten. Jag kommer därifrån och är oerhört upprörd över det här avtalet ska ytterligare förenkla för stora militärövningar. Och de kränkningar, och det behöver vi inte gå in på nu, men som det innebär av liksom urfolkens rättigheter i Sverige, den vägen kom jag in i det. Jättebra, tack så hemskt mycket, Stina, och vi är väldigt glada för ditt engagemang, ska jag säga, för att du når ut på ett helt annat sätt än kanske vi kan göra i fredsrörelsen. Så tack ska du ha, Stina. Tack Stina Oskarsson och Ingela.